Ja, Johanna, hur känns det? Första kommunledningskonferensen är ju spännande. Det känns bra. 9.00 samling och kaffe, 9.30 part, preventivt arbete tillsammans, framgångsrikt, tvärsektoriellt och förebyggande arbete. Tycker jag låter jätteintressant. Ja. 11.00 Johanna, men det är ingen som går på sådana här konferenser för att lyssna på sånt. Men varför åker man då? Ja, det är mer för att visa upp sig. Alltså, det är ju, och i år så kommer han infrastrukturministern. Och åker massa sånt. Ja, och så försöker alla ställa sig in hos honom då för att få ta del av regeringens stora vägpaket. Det är ungefär så det går till. Ja, så du ska fjäska för infrastrukturministern? Nej, jag ska inte fjäska för någon. Det handlar om personliga kontakter. Alltså, du vet, man måste ha informella möten och sånt. Så att jag vill att han ska åka upp till Stockholm. Ska han känna duden där, Lars-Jan Bengtsson från Svinarp. Han var speciell. Han har gjort ett bra intryck. Han kanske tycker att Lars-Guran Bengtsson gjorde bra intryck. Står så där. Ja, bara... Ta väl hand om Hans nu när jag är borta. Ja, det är ingen fara. Jag har varit kattvakt förr. Ja, men Hans, han är ingen vanlig katt. Han blir lätt orolig. Du kan ta den här om han saknar mig. Hej Hans. Jag är hemma. Du behöver inte vara orolig. Kommer fler? Hans, nu finns det mat. Små kaninkuddar i brunsås som du gillar. Det är hans favorit. Vad gott. Om det inte skulle funka så kan du ta den här. Han är lite skummög. Så om du sätter på dig den så kanske han tror att du är jag. Ja. Hej. Alltså jag kan slå bort, men de har stavat mitt namn fel med flit. Oj, vad fint det var. Vi har väl slått i Svinarp också. Va, har vi? Det har du med en hoppslott på Svinarp Sommarland. Nej, men det är roligare än detta i alla fall. Hej Gudmar! Jag tänkte bara säga lycka till med presentationen. Tack, jag är faktiskt lite nervös. Den här parlören är från 80-talet. Pardon, kräv, kräv, rumpios och kamma de aqua. Ursäkta, jag tror jag har sönder i vattensyn. Jonna, är du med här nu? Du, jag måste gå, vi hörs sen. Hej då, det var Gudmar. Alltså, vad ska hon på Mallorca och göra? Hon har inte haft semester på flera år. Ja, men helt själv. Ska du vara borta länge? 4 dagar. Ursäkta mig. En coca, tack. Una Coca-Cola, gracias. Eller nej, förresten, jag tar en drink istället. Jag kan ta en sån Sex on the Beach. Jag kan, 2 stycken. Kan man röka? Nej. Vi gör det på flyget sen. Där har vi Island, Hässleholm, Landskrona. Och så är han en lång i Rinnestad. Ja, men så bor det på Skåne. Och han kommer göra allt för att få den här vägsatsningen till Borup. Okej. Okay. Så att då kan vi glömma förbifart och undervägen. Guran. Lars Guran. Då måste ju du vara fantomen, är så? När resten av regionen utvecklas, då står Svinarp stilla. Gammal djunglånsfrök. Vad fint ni har det här i Borup. Ja då, jo då. Så länge inte vinden ligger på från Svinarp, då har vi stanken från kadaverfabriken. Jonna Wetterström. Stefan, du skulle prata om... Klimatsmarta Svinarp. Kommunen försöker ju kompensera för alla utsläpp, så... Vi har en liten spargris, man lägger en krona väg och en släpper 3 Svinarp. Jag skulle ta och hämta mer kaffe. Hur har han Mossesson kommit igen, eller vad? Nej, han skrev på Facebook att han blev lite sen. På Face. På Facebook? Ja. Har ni fått det i Svinarp? Ja, det klart. Alltså, det har vi. Absolut, jag har ju många vänner i regeringen på Facebook. På Facebook. Alltså, Rinnestig och Mossesson är kompisar på Facebook. Varför inte jag kompis med Mossesson? Ja, men du är ju ett fan till Leif Pagrotsky. Men jag vill inte vara ett fan till Leif Pagrotsky. Jag vill vara kompis med Mossesson. Varför sa du det där? Men vilket?
Så du fick ju hela min presentation att låta som ett skämt. Ja, men det är ju mer en jargong, Jonas, som man har. Alltså grabbar emellan. Du vet, man är lite taskig, man gör det i varandra. Åh, Bengtsson, här var du är tjock. Ja, och det är en jävla barnomsorg i din kommun. Det är fan inget att ha. Ja, hej. Någonting säger mig att jag är den första kvinnan som bor här på ett tag. Som var på kollo. För kommungubbar. Ja, håll ut. Det ska nog gå bra. Har han kommit än? Nej, han kommer snart. Ja, okej. Okay. Jag vill bara inte att du ska bli besviken. Vad var det? Jag fick ett sms. Gunvar. Okej, okay, du, jag måste chilla nu. Jag vill inte missa part. Preventiv arbete tillsammans. Gunilla, jag håller ju med dig. Alltså, det är ju fullständigt oacceptabelt. Ett sånt beteende. Gunilla, älskar... Herregud, det var Gunilla nu. Johan, han har gjort något dumt i skolan nu. Vadå? Nej, han och några av hans killkompisar har gått in i tjejernas omklädningsrum och ollat olika saker. Ollat? Ja, jag vet. Hur som helst, Mossesson då. Han har alltså varit infrastrukturminister i 2 år. Han har ett förflutet inom näringslivsdepartementet och... snabbtåg ligger honom varmt om hjärtat. Men har vi inget personligt? Är det inget personligt? Alltså något, har han hund eller katt eller gillar han fotboll eller är gift? Ja, visst, titta här, han har varit gift sedan 1990, det är 20 år. Va? Är det sant? Ja. Där har vi det. Där har vi. Kommer ni? Ja, du Jonna, en fråga bara. Att olla saker, vad betyder det? Att när man ollar... Det är när en kille tycker sin motsaker. Part. Preventivt arbete tillsammans. Men vad betyder då det i verkligheten? I vår kommun. Mats, vilka andra kommer uppvakta Mossesson? Men Jonna, det är väl ingen som bryr sig om detta skitet. Alltså, Landskrona vet jag är intresserad. Tag i här idag och titta på. Inte fel idé. Kom, måste så. Och därför så tycker jag att vi kunde... Har hon bägge med nu? Hej du, Henrik här. Jag kan tyvärr inte ta telefon just nu. Men om du lämnar ett meddelande så ringer jag upp det. Ja, det är Gunvor igen. Jag är på flygplatsen. Alltså om du inte kommer så åker jag utan dig. Flyget till Mallorca avgår från gate 9. Boarding är påbörjad. Så det var verkligen ingen som lyssnade på vad den här stackars kvinnan sa? Jo, alltså jag lyssnade, men jag förstår fortfarande inte vad ett preventivt samarbete betyder. Jag ska se till att folk lyssnar när jag framträder i alla fall. Okej, nu är jag där igen, Hej, Lars-Göran Bengtsson. Denna vägen. Vad fan, såg ni? Han kan ju inte ha honom för sig själv hela dagen. Vad fan? Kan Gunvor Halldén komma till gate 9? Gunvor Halldén till gate 9? Vänta på mig. Regeringen satsar alltså 482 miljarder kronor på infrastruktur för åren 2011 till 2021. Detta innebär en rekordstor satsning. För Skånes del innebär det en anslagsökning med hela 32,5%. Och det är mycket det. Men som ni vet så är det ju många som vill vara med och dela på kakan. Mats, ser du, han låg något rinsäkert. Jo, han låg. De har gjort upp något. Ja, den totala statliga ramen så går 217 miljarder kronor till investeringar. Varav 33 miljarder går till... 33 miljarder... 184 miljarder går... Jo, investeringar i den nationella planen. Malmö tåget. Ja, ja, ja. Alltså, vad fan är det för jävla skitplatser vi har här? Jag hör ju inte ett ljud av det de säger här. Du, jag fick just meddelande av Lasse på Norra Skåne. Han ville ha en intervju. Mm. Nej, det är ju bra. Och du kan inte lova någonting om vägen, kom ihåg. Nej, jag ska inte lova något. Nej.
Ja, pågar och töser, då ska jag be att få hälsa er hjärtligt välkomna till Lommetofta slott och till Borups kommun. Ett alldeles särskilt välkommen till infrastrukturminister Åke Mossesson. Jätteroligt, Åke, att du vill ta dig tid att komma hit. Hjärtligt välkommen, Åke. Tack så mycket. Ja, tack så mycket för inbjudan. Skåne är ju en spännande tillväxtregion. Så jag ser fram emot att prata mer med er om de olika projekten som kan bli aktuella här nere. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Jag måste säga någonting. Jaha, jag skulle också vilja passa på att säga några ord här. Jag vill tacka Stefan Rinnesig för att vi får vara här i Borup, Skånes armhåla. Men en sak som inte så många känner till här idag, det är just att ministern har firat jubileum med sin hustru. Så jag vill bara passa på att skåla för dig, Åke. Grattis. Det är inte så många som känner till dig, så att, skåla, Åke. Lycka till. Ja, så det är roligt att vara. Oops. Jag heter alltså Lars-Jan Bengtsson. Jag är kommunalråd i Svinarps kommun. För dem som inte vet. Vad skulle Mats? Va? Nej, vi ska bara... Jonna, du får klara... Kan du klara? Kom. Jag kan rekommendera rulltårtan. Ja. Så vad heter du då? Jonna Wetterström. Svinarps kommun. Jaha. Vad hittar du på efteråt då? Jag ska prata om ett projekt som vi bedriver inom kommunen som heter Klimatsmarta Svinarp. Det är... Jag menar... senare. Va? Hej Gunnar! Är du framme nu? Ja. Så han kom? Ja, vi är på hotellet nu. Hur är det då? Varmt och soligt. Åh, vad jag blir avundsjuk. Hur är det med dig då? Ja, men alltså, jag har ju nått botten. Jag har precis blivit uppraggad av en 50-årig gammal gubbe. Hade han lagt sig hos en mota, hade han stått för bokskick. Ja, hur visste du det? Ja, det är bokdärtigt. Han är miljösatt i Borby. Jag försöker med honom. Vem skulle vara desperat nog att vilja vara med honom? Jag ska gå ner och lägga en handduk vid poolen nu. Det är grisfest ikväll. Fiesta de Cerdo. Hej. Ja, det är bra. Okej. Hur ser det ut? Är det okej? Fint. Ja. Vakta honom. Yes. Ja, hallå Åke. Okay. Hallå. Ja. Okej. Okay. Hej Bengtsson. Nej, jag gör det inte på vilka villkor som helst. Nej. Det är ju, ja, det är bättre att det kommer från mig. Oj. Hallå Lars-Jan Bengtsson. Hallå Lasse. Det är pressen som söker mig. Har du sett Mossesson? Nej. Vet du vad mötet ska vara? Mötet? Det ska vara möte ikväll. Rinnestig, Mossesson, alla. Det är där det kommer till att avgöras. Så jag står här med Mossesson just nu. Nej, jag kan inte lova något. Jag kan lova att det ser bra ut. Ja, jag måste sluta. Jag måste sluta. Ja, hej. Yes, Lars. Göran Bengtsson. Svinarp. Ja, precis. Har du varit där? Nej, det är mycket fint. Det är mycket fint. Man kan säga liksom att Svinarp ligger väldigt strategiskt baserat liksom i ett litet kluster av olika kunskapscentrum. Mm. Så att vi har ett projekt som heter Förbifart Lunnebo. Har du hört talas om? Nej. Det är liksom ett projekt som
kan möjliggöra en kunskapskoda från Köpenhamn via Lund, sen Kristianstad och sen Svinarp och sen... Jag tänkte på det här välkomsttalet du höll förut. Ja, ja, ja. Alltså jag tänkte liksom att det kunde vara lite trevligt. Min fru och jag ligger i skilsmässa. Jaha, ja, ja. Där ser man. Då kanske inte det var... Nej. Hur gick det? Ja, det var väl lite kyligt i början, men det, jag vet faktiskt inte. Det... Okay. Du, har du hört att det ska vara ett möte senare ikväll? Ett möte? Mm. Ursäkta. Pardon. Skulle jag kunna få tillbaka min resväska? Nej, det går tyvärr inte. Varför inte då? När du inte gick ombord på planet så omhändertogs din väska av säkerhetsskäl. Ja, men... Ja, du får tyvärr vänta tills de har gått igenom den. Jag är ledsen. Stod det verkligen inte att han hade skilt sig där? Nej, det verkar som om Google hade missat det. Har du hört någonting om mötet? Nej, men har du sett det här? Alltså, använder du verkligen ordet lova? Alltså, fan helvete. Alltså, jag sa ju inte att... Nu börjar det. Jonna, vi är mitt inne i en grej. Tänker ni inte komma? Aha, det är Örjan. Mötet är i biblioteket om en halvtimme. Okej. Fan, Mats, vi får inte sumpa den här chansen nu. Vi måste ha den vägen. Klimatsmarta svinar kommer att pågå i 2 år. Och startskottet för den här kampanjen gick den 29 april. Då bjöd vi in alla kommunens invånare till en sån gratis inspirationskväll på Svinarps gästis. Så att det var, uppslutningen var stor och diskussionen blev väldigt... Så där som det kan bli när det samlas mycket folk. Sen ska vi se här då till hösten. Så har vi lite spännande planer, fler aktiviteter. Vi stänger nu. Jag kommer att hjälpa dig. Adelante, adelante. Es una máquina de fax. Min chef vill att jag ska ha med mig fax om jag skulle behöva det. Ja. Fan. Bara här, biblioteket. Det luktar cigarr, känner du det? Tåg till Kuba, säger jag. Åh, här var det rökigt. Ja. Bengtsson, du har hittat hit. Jag sätter dig. Jaha, tack! Tack, så kan vi... Varsågod, Bengtsson. Tack. Ska du ha en... Alec, ska du snoppa dem först? Absolut, jag snoppar alltid. Ja. Bengtsson, berätta för mig förut om sin kunskapskorridor. Vad ska jag använda? Nej, vad säger ni pojkar, det här duger inte. Nej, det är inte att du får ni visa vad Skåne går för. Hela flasken kvar här. Ja, Mats, kom igen nu. Ja. Jag tar gärna lite här. Så målet är att inom 11 år ska Svinarps kommun minska sina utsläpp med 40%. Tack så mycket. Det lät mycket spännande det där. Ja, tack, vad snällt. Det hade ju varit lite roligare om det var större uppslutning, men ja, så är det. Skulle du kunna följa mig ut? Ja, visst. Ah. Vad heter du? Lena Hörnberg, jag är sakkunnig på näringslivsdepartementet. Ah, okej, vad trevligt. Ja, det är bra. Ja.
Siga adelante. Adelante. Gracias. Gracias por su ayuda, señor. ¿Es tu ensam? Va. ¿Estás sola? Nej, min man kommer att hämta mig. Min nombre es Juan. Soy Gunvor. Mucho gusto. Gusto. Gracias. Alltså man kan inte tro det för att de verkar ju så jävla städade på dig med. Ja, men jag ska säga det, hela regeringen, det är ju ett gäng snuskpellar. Typ ut. Vi var på sån där planeringshem. Jag säger fy fan, vilket svineri. Fy fan. Men det är hårt också. Rätt vad det är så kan man få en kniv i ryggen. Ingen är lojal längre. Fy fan. Ja, jag ber dig. Ja, ska du gå nu? Ja. Landskrona, kom och sätt dig. Ja, kom. Sån mys. Ja, nej, det är en dag imorgon också. Jag ska tänka lite på refrängen. Ja, nej. Max, lägg av. Max, vad fan stannar det? Det är ju mycket krav här. Ha, fel är du. Max. Tänkte på det, Bengtsson. Du är inte så dum ändå. Skål. Hej. Hej. Sista bussen har gått. Jag skulle åka till Mallorca, men han jag skulle åka med, han dök inte upp. Henrik heter han. Han är kvalitetschef på Region Skåne. Han är gift. Jag har bil. Jag kan köra dig. Var någonstans bor du? Svinarp. Svinarp? Ja, det är en liten kommun norr om Hässleholm. Donde vivo usted. Jag bor i Malmö. Det är inte precis Mallorca. Inte Svinnarf heller. Nej. Så här roligt har inte jag haft sen Paggans svensexa. Det är synd att inte jag kan ge er båda två vad ni vill ha. Jag tror inte jag fattar vad det här handlar om. Ni vill ställa er in hos mig. Absolut. Ni är så jävla sugna på de här vägpengarna. Så att ni gör vad som är. Nu är det frågan. Vem av er förtjänar att få det? Vem av er kan gå längst? Visa nu vad ni kan. Nej, jag skojar bara. Ja. Nu hittar vi på något skit. Ja, skit. Bengtsson, kom med något skit. Va? Har du något skit? Något skit? Ja. Jag vet var spriten finns. Nu snackar vi. Den här pojken vet hur man har kul. Alltså. Det kanske blir Borup här som får de där pengarna. Mycket väl blir Borup. Sluta, håll truten, Stefan. Du vet inget. Låst. Vad fan? Ja, spriten inlåst. Spriten inlåst. Fan! Vad gör vi nu? Ja, vi går och lägger oss nu. Jag menar, klockan är mycket. Nej, vad är ni för mesa? Vi kan ju inte ge upp nu. Vi måste hitta på någonting. Bengtsson, hitta på någonting. Ja, på någonting. Kom igen då. Nej, vi kan ålla. Ålla? Vad är det för någonting? Vad är det? Alltså det är när man tar upp sin grej och så trycker den med olika andra saker. Bengtsson, du är ju helt sjuk i huvudet. Är det sådana svinerier ni håller på med i Svinarp? Nej, vad fan, det sa jag att vi skulle hitta på något. Alltså jag gillar det. Va? Det trodde jag inte om dig, Bengtsson. Vi håller! God morgon allesammans. Som ni ser så finns det ingen frukostbuffé här idag. Och det är för att någon har brutit sig in i köket under natten och vandaliserat.
Vandalisera? Ja, någon har tydligen tryckt sitt könsorgan mot olika föremål i köket. Nej, fan. Nu vet ju inte vi vilka föremål personen har varit på, så vi tar inga risker. Därför serveras det ingen mat idag. Jag vill bara säga att jag tycker det är oerhört tråkigt det som hänt. Man vill ju gärna tro att vuxna människor har bättre omdöme än så. Jag tycker att personen som har gjort det här ska kliva fram och ta sitt ansvar. Hörrni, jag tror att Lars-Göran har någonting att säga. Nej, vad fan? Jaha, det var jag som gjorde det. Alltså. Varför gjorde du det? Det kändes bra. Så att... ja. Okej. Tack för att du... Jaha, ja. Nej, det är ingen fara. Nej. Nej, jag uppskattar det verkligen. Jag har haft lite svårt med... Ja, det är lugnt. Det är skönt man har vänner till. Ja. Du, jag bara tänkte en sak. Jag nämnde förbifart Lundeby. Nej, jag ska verkligen göra vad jag kan. Aha. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej. Jaha, då var det klart. Förbifart Lundeby, den är spikad. Men har du inte hört? Va? Åke Mossesson har ju fått sparken. Va? Ja, det är ute på nätet. Du har tydligen en alkoholproblem. Ja, vad fan. Jo, Jonna, jag tänkte det där klimatinitiativet du pratade om. Ja? Jag vill presentera det. Åh, vad spännande. Mm. Du kan väl skicka mig lite information? Absolut. Ja, hej, Lars-Göran Bengtsson. Vem fan är det? Lena Hörnberg, nya infrastrukturministern. Hon vill presentera klimatsmarta svinar för regeringen. Vad är klimats? Men du vet det jag pratade om. Jaha. Så det var Mossesson som hållade köket? Ja. Varför tog du på dig skulden? Jag vet inte, jag ville väl imponera, jag vet inte. Hörrni, apropå det finns en kvinnlig motsvarighet till Olla. Jag googlade det och det heter Snigla. Alltså, sånt står om på Google. A little way past my grandma's block lies a road to the country. Follow you.